11 och 20 i matte 1A gul och matte 1A röd. Och sen 119 eller 11-19 i matte 1B och matte 1BC. Ska jag gå igenom nu. Ska vi börja med A. Här 8. Så drar med 5. Och där med 1. Så har vi 8 subtraherar med 5. Det är bra om ni börjar direkt. Hela tiden från vänster. Om det är samma nivå i räkneregler då. Räkneregler säger att vi har parentes först. Sen vi har multiplikation och division. Vi har addition och subtraktion. Och vi har bara addition och subtraktion i A. Så vi kan börja från vänster. Så har vi 3. Addera med 1. Så har vi 4. Där B. Tidigt på morgonen. Okej. B. 3. Multiplicera med 8. Subtrahera med 6. Så har vi. Börjar vi med multiplikation. Så har vi 24. Subtraherar med 6. Så har vi 18. C. Vi har 6. Adderar med 3. Multiplicerar med 2. Då har vi. Vi måste börja med multiplikation. Då har vi 6. Då är det. D. Ska vi ha D. Då har vi 30. Subtraherar med 10. Multiplicerar med 2. Så har vi 30. Vi börjar med. Multiplikation först. 20. Så. 30 subtraherar med 20, då har vi 10.